Mitt namn är Jesper Bogren, kommer från Ängelholm och jobbar på Noda Bar och Grill i Göteborg. Mina superkrafter i köket måste jag väl ändå säga är att slå majonnäs. Små mängder går väldigt fort och stora mängder går ännu snabbare. Jag tror folk är lite rädda för att hantera volymen olja. Att har man bara en bra grund att stå på där man slår in oljan med äggulan, sen kan du mata i princip hur mycket som helst. Om man ser att det börjar spricka, så lite vinäger eller lite vatten, så går den ihop väldigt fort. Sen är det bara att börja med mycket olja igen. Jag skulle bjuda mina medtävlande här i Årets Kock på middag. Då har jag nog faktiskt bjudit dem på lite surkål och bakad fläsksida och lite goda korvar. Och ett par goda pilsner till det. Huvudråvaran inför finalen i Årets Kock här nu är skrej med pilningsmusslor. Klart positivt överraskad. Jag hade nog inte förväntat mig fisk. Och skaldjur, vilket jag älskar. Känns väldigt bra. Man har ju från idag lite magont fram till en halvtimme innan man går ut. Då känner man en liten lättnad och sen så fort man är på plats i köket så trivs man ju som fisken i vattnet. Men det är det bästa jag vet. En sotad råbiff med svartpepparmajonnäs och champinjoner. Till det så serverar vi en champinjonsoppa.